Mina damer och herrar, jag presenterar min golden buzzer, Micke Holm. When you were here before, I couldn't look you in the eye. You're just like an angel. Skin makes me cry, but I'm a creep. I'm a weirdo. What the hell am I doing here? I don't belong here. She's right. I'm a weirdo. What the hell am I doing here? I don't belong here. I don't belong. Vad säger man? Micke Holm. Studion ställer sig upp. Titta på det här och nu kanske du förstår att gubben kan sjunga ändå. Ja, ja. Vad säger du? Alltså, Radiohead's Creep, genidrag. Man vill bara ringa West End i London, man vill ringa Broadway i New York och säga varför ingen kom på tanken på att ta alla Radioheads fantastiska känsliga låtar från 90-talet och göra musikal av dem. Vi har sångaren här och nu i Stockholm. Han är stjärnan. Tack så mycket. Så satans bra röst. Alltså, vi har haft en så otrolig kväll med folk som sjunger fantastiskt, magi, alltså som bredd på nummern. Och sen kommer du kliver in och stänger den här kvällen med ditt livs framträdande. Ja. Tack. Jag bara säger, jag är så stolt om dig. Jag har sett det innan, and I say it again. A star is born. Alltså, jag kan inte fatta att du är här som en tävlande. Det känns som att vi såg något mellannummer med en av världens största musikalartister eller artister som uppträdde för oss. Jag menar, vad ska jag säga? Det är för bra. Alltså, du är för bra. Ja, de är nästan chockade. Hur känner du dig? Ja, jag är lika chockad. Ja. Mm. Du. Men det är gjort nu i alla fall. Ja, nu är det gjort. Oj, ja. Så skönt. Är du nöjd? Ja, jag är jättenöjd. Ja, vad bra. Ja. Lycka till nu, Micke. Ja, tack så mycket. Här är det. Micke Holm, jag tar med det här. Ja, vill ni ge kärlek till Micke Holm, tycker att han ska vinna Talang, då ringer ni numret i serierutan eller smsar Micke till 72 400. Alltså, vilken röst! Här kommer hit. Var inte bli. Tack. Alla exploderade här inne. De stod upp och skrek och dunkade. Och, ja, kändes det för dig? Ja, det var lite lugnare där ute på plan faktiskt. Var det? Ja. Jaha, du hörde inte ut eller vad då? Nej. Du var inne i din egen lilla. Jag var inne i min egen lilla värld. Du gjorde det svinbra. Ja, men suverän, tack. Vad vill du säga till tittarna? Om jag tog mig genom tv-rutan så rösta gärna på mig eller smsa. Det tycker jag de ska göra. Micke Holm! Snyggt. Ja, tack så mycket Micke, och tack säger vi till alla våra 8 deltagare, för nu har vi sett alla kvällens finalister. Vi ska säga också att vi hade lite ljudproblem under Marvins inslag. Jag hoppas inte att det har påverkat hur ni har röstat, för det var ju det på scenen som ni framför allt ska bedöma. Och det är er uppgift att bedöma hur det här var. Vilken är den största talangen?